Nobody told me about the secret. Can you keep a secret? Elefantprinsessan. I slutet. Har du sett min mobil, Kure? Nej. Den måste vara. Jag ringde ju efter middag, kom jag ihåg. Jag hjälper dig leta så fort disken skiner tillfredsställande. Oh, men är det gårdagens disk? Ja, man ser fortfarande spåren av den utsökta middag du lagade åt oss. Det är inte ditt jobb. Det är Alex tur. Det gör inget. Jo, det gör det faktiskt. Alexandra! Hoho! Mamma talar med dig. Alex! Nej! Varför gör Kuro ditt jobb? Jag tänkte göra det sen. Ingen fara, det är klart. Nej, det är inte det. Behöver du prata? Nej. Jag vet att du är ledsen för det där med Markus. Men du får inte göra Kuro till din tjänare. Exakt, det här vill jag inte prata om. Ja, gör upp. Hittar den inte? Alex, kan jag låna din mobil? Jag är sent till jobbet och jag behöver den. Ja, letar efter den här. Ja, sen över en timme. Förlåt, jag lånade för mitt kontantkort var helt slut. Du, jag tror att mamma har rätt. Det är hög tid att du börjar ta lite ansvar här hemma. Jag hade faktiskt tänkt ta hand om disken. Jag har inte klagat. Men vi är sena till skolan. Jag måste hämta väskan. Kuru! Vad är det? Det har varit inbrott. De har stulit JB:s trummor. Bortplockade? Vad menar du med det? Bortplockade? Typ bortburna. Typ de står i mitt sovrum och jag måste klättra in i fönstret när jag ska gå och lägga mig. Varför? Det är lugnt. Du, bandet finns inte på grund av dig, har du glömt? Men... Förr hade du passion. Du drev på oss. Men nu, Markus har lagt av och mentalt är du en manje på. Ah, vi kan skaffa en ny gitarrist. Varför? Alex har liksom försvunnit. JP, jag... Vad är det egentligen med? Det här är ju vårt band. Vi skulle ju bli berömda. Du kan bli berömd. Du är prinsessa med massa prinsessuppgifter att sköta. Tänk dig damtidningar för ny som det. Om vadå? Spelar ingen roll. Tala bara om för JB att han inte får ge upp vårt band. Du, det kändes faktiskt som att... Som vadå? Tyvärr, Alex. Det är över. Alexandra, du är väl klar med historieuppsatsen? Förlåt? Din historieuppsats ska lämnas in idag. Ja. Du har väl skrivit den, Alex? Du behöver få höga poäng. Jag ska bara kolla om det är rätt stavat. Visa lite engagemang, snälla Alex. Jag väntar inte längre. Det är bara jag, prinsessan. Tänkte att en kopp örtte skulle smaka. Tack. Du tycker om att försöka pigga upp mig, eller hur? Självklart. Sluta. Okej, inte den här gången. Jag behöver få ärliga svar. Självklart. Är jag självupptagen? Är jag oansvarig? Varför frågar du? Alla verkar tycka att jag saknar engagemang. Tycker du också det? Ja. Fortsätt. Det är inte en tjänares uppgift att kritisera sin herre, prinsessan. Kritisera? Då tycker du att de har rätt då? Det sa jag inte. Kuru, du måste vara ärlig mot mig nu. Tror du att du kan det? Snälla. Saknar jag engagemang? Du har upprepade gånger avstått från att engagera dig i dina kungliga plikter i Manjipur. Men sen, det är ju något helt annat. Varför skulle det vara det, prinsessan? Nej.
sluta nu. Sluta, snälla. Hon kommer aldrig tillbaks till Manjipur. Du underskattar henne. Du är en dåre. Om hon hade haft vad som krävs så hade hon varit här nu. Prinsessan kommer att följa sitt öde när det är dags. Hon är slöseri med tid. Hon kunde inte ens göra färdigt historieuppsatsen. Jag blir alltid klar med mina historieuppsatser för fröken Clemens. Och jag vill verkligen styra Manjipur. Kuru, kom igen, gå upp. Vi har massor att göra. Prinsessan, jag har inte vaknat än. Jag förstår inte vad... Du behöver inte förstå, du ska bara följa med mig. Kläder? Kläder, ja. Får jag ta en dusch? Nej. Det måste vara hemskt viktigt. Ja, det är det. Ska du stå där när jag klär på mig? Nej, men vi har väldigt ont om tid. Skynda dig då! Folket har väntat allt för länge. Du har ingen rätt att beröva dem en monark. Det är min plikt att garantera att det är rätt person som styr. Jag vet att jag är skyldig till några ungdomens försyndelser. Men jag är den rätta personen för posten. Hur länge har du tänkt invänta den där opassande flickan? Eventen är över. Hennes majestät. Prinsessan Lilio Kalani Parasha Khaled Persefone Amanirenas. Vilken överraskning. Även om du alltid är välkommen, prinsessan, så uppskattas alltid ett visst varsel. Förlåt mig, men jag ville bara att du skulle veta. Veta vad? Jag har funderat och tagit ett beslut. Jag är redo att ta över som härskare av Manjipur. Menar du? Jag menar nu. Okej? Det hänger inte ihop. Egentligen vill hon inte vara här. Dina resor till hennes värld kanske har tvingat henne att spela ut esset. Nonsens. Det vågar hon inte. Då kanske hon verkligen känner sig mogen. Det är ofattbart att den där dåren Kur lyckats förbereda henne för uppgiften. Vi kanske ska utsätta henne för ett test. Vill hon verkligen bli prinsessa? Ska hon få bli prinsessa? Så du vill instruera prinsessan? Det är mitt ansvar. För att nå framgång måste flickan omedelbart ges intensiv handledning i vår intrikata manjiporiska lagstiftning och kungliga uppförande. Men det är inte nödvändigt. Arrangemangen är redan gjorda. Ändra dem. De är långt framskridna. Akimbos bok slår tydligt fast att endast en person av kunglig börd får ge instruktioner i våra kungliga seder. Det är så normer bibehålls. Ja, men under rådande omständigheter. Akimbos bok är väldigt tydlig. Påstår du att den har fel? Nej. Om du inte tycker att jag är duktig nog, så välj gärna en annan kunglighet. Åh, nej. Det finns ingen. Så synd. Jag börjar omedelbart. Glöm det. Jag önskar också att det fanns andra alternativ, prinsessan. Inbillar du dig för ett ögonblick att jag ska lyssna på dig? Tanken är inte mer lockande för mig. Men här i palatset... kan bara kunglig etikett läras ut av en kunglighet. Sån är lagen. Men om du vill befrias från din kungliga plikt, visst. Adjö för mig. Och adjö på dig. Vänta. Visst, gör det. Självklart, prinsessan.
Jag ska genast be min kännarina Diva lära ut det viktigaste. En medlem av den kungliga familjen ska behandla människor i enlighet med sin ställning i det manipuriska samhället. Varför? Allting står i Akimbos bok, kapitel 8 till 13. Ja, jag känner till den boken, men jag har inte läst den än. Gör det. Så, om jag vill hämta någonting att dricka... Nej, det får du aldrig göra. Får jag inte dricka? Jo, prinsessan. Men du får inte hämta något själv. Det är din tjänares uppgift. Så jag ber om ett glas? Nej, då skulle tjänaren bli skickad till det förtrollade träsket på livstid. För att jag vill ha något att dricka? En duktig tjänare förutser att du är törstig. Men om jag skulle ändra mig när han redan gått efter ett glas? Det är något annat. Då blir han bara pryglad. Träffar du vanliga personer kan du sträcka ut din hand åt dem, men rör dem aldrig. Varför inte? En kunglighet får aldrig sjunka till en vanlig människas nivå. Hälsar du på någon i rådet ska du sitta kvar på tronen och nicka. Och om jag inte sitter på tronen? Då ska du nicka om de hälsar eller sträcka ut handen om de knäböjer. Men får jag röra dem? Bara om de har problem att ta sig upp. De är ju trots allt äldste. Är du verkligen övertygad om att allt det här är så hemskt viktigt? Ja, tro mig. Det är på liv och död. Det är så mycket att göra med ditt yttre. Ingen fara. Håret kan vi nog rädda med getmjölk och honung. Är jag konstig eller får du också rysningar av hemska frisyrer? Okej, jag tror jag fattar. Tala bara om vad jag ska göra för att se kunglig ut. I Elsaks bok står det att man kan klä ett vårtsvin i silke, men det kommer alltid vara ett vårtsvin. Fint sagt. Din mor hade en medfödd känsla för stil. Jag håller tummarna för att du ska kunna lära dig stil. Tack. Vare sig du gillar det eller inte så tillhör vi samma familj. Vi har bara varandra. Människorna där ute, allt vanligt folk, de förstår sig inte på oss. De förstår inte hur svårt det är att vara kunglighet. En sån katastrof är det inte. Vi kanske kan dra bak håret från hennes ansikte. Ah, lite väl hårt, eller? Smärta är irrelevant. Utseendet är det viktigaste. Det är priset vi får betala för att vara kungliga. Prinsessa. Omar, det här är jättetrist. Det är många kungörelser och dekret som ska signeras. Och tyvärr får bara en kunglig hand utföra det. Men det är så många. Fram till nu har vi inte haft en legitim arvinge till drottning Nefari. Tyvärr så ligger vi långt efter. Japp. Prinsessa, livet som en del av den kungliga familjen har sina fördelar och det har sina nackdelar. Jag märkte det. Din mor, hon sa ofta, ett kungligt liv kan vara ett ensamt liv. Så ska det inte vara. Om du har lust att prata om vad som helst, när som helst, finns jag. Tack, Omar. Får jag ta en paus? Jag börjar tappa känslan i fingrarna. Tyvärr inte. Vi har ett möte med det äldste klockan 3. Okej. Men vad är Kuru? Jag har inte sett honom sedan vi kom. Får jag träffa honom ibland? Beklagligt nog är Kurus uppgift som mentor i den gamla världen avslutad. Du får inte träffa honom igen. Varför? Jag är ledsen. Det är bara så det är. Thank you.
Prinsessan, du har gjort stora framsteg i att lära dig den kungliga familjens seder. Tack. Men innan vi fortskrider måste vi vara övertygade att det är den här vägen du verkligen vill gå. Det finns de som ifrågasätter ditt engagemang. Inser du att du inte längre får kontakta dina vänner? Inte ens ett brev. Jag förstår. Och du får inte längre leva i din adoptivfamilj. Men jag får väl ändå besöka dem? När dina kungliga plikter tillåter. Vilket är sällan. Mm. Du måste undvika all ögonkontakt med vanligt folk. Varför? För att är du inte kunglig nog kan jag inte rapportera till de äldste att du lärt dig din roll. Det där är kunglighet. Tänk att du faktiskt känner den. Känner henne. Säg till Omar att jag är klar. På den här utlämnade du en personlig detalj. Är det helt nödvändigt? Alla vet ju att jag är prinsessan. Det är mandjuporisk sed. Naturligtvis. Födelsedatum. Ja. Så. Ditt födelsedatum, det stämmer inte. Det gör det visst. Jag tror jag vet när jag föddes. Men året här. Det stämmer. Du kanske fick ett annat datum när du föddes till den gamla världen. Du, jag är född då. Visst, er höghet. Det kan inte vara så. Prinsessan är orubblig. Det stämmer. Till det kungliga arkivet. Prinsessan. Vad vill du? Vi har ett problem. Det vanliga eller något helt nytt? Det här är ett historiskt problem. Det ser ut som att du föddes 18 månader efter att kungen mötte sin olyckliga död av en kniv från en oidentifierad mördare. Efter? Det är ju omöjligt. Det kungliga födelsedagsregistret ljuger aldrig. Titta. Där. Det är du. Ja. Kungen dog 18 månader innan just detta datum. Titta. Det betyder... att du inte är den du påstår dig vara. Personligen är jag sårad och chockad. Mest sårad, tror jag. Men vem din pappa än var, var han helt klart inte kungen. Du ljög för mig. Prinsessan, när man tilltalar en person... Kan du sluta? Jag vill veta sanningen och jag vill veta den nu. Kanske när du lugnat ner dig. Du ljög för mig och min pappa. Han var inte kungen. Och vem har sagt det? Jag har sett registren för födda och döda. Allting du har sagt är bara lögner. Jag är ingen prinsessa. Jo, du är absolut den blivande prinsessan. Och din mor var drottningen.
Och som hennes enda barn ärvs titeln i nedstigande led på moderns sida. Så vem var min pappa då? Det har ingen relevans för din position. Men jag vill veta sanningen. Eller är det emot Manjipurisk sed? Tänk, jag hoppades jag att... Jag är blivande härskare i Manjipur och jag beordrar dig att berätta sanningen omedelbart. Jag är din pappa, Alex. Jag är så hemskt ledsen att du skulle få veta det så här. Du pratar och pratar om att göra det rätta. Om att följa rikets lagar och om att ta ditt ansvar. Snälla. Nej, du rör inte mig! Hur ska det gå nu? Alltihop har ju varit en lögn redan från början. I sinom tid. Jag vill inte höra det, för jag bryr mig inte. Bara falsk spel. Manjipur är bara ett skämt. Det ena hemska lögnen efter den andra. Och den största lögnen av alla är jag. Nej, du är inte någon lögn. Du var den mest älskade. Nej, jag vill inte höra ett enda ord till. Jag vill inte befatta mig med Manjipur eller dig. Alex, snälla. Jag avgår. Nu, Anala! Snälla prinsessan! Nej! Kalla mig inte prinsessa! Jag är inte den jag trodde jag var, Kuren. Ni har alla ljugit för mig. Vad menar du, prinsessa? Jag är ingen prinsessa. Jag är bara Alex Wilson, en helt vanlig tjej. Och just nu vill jag aldrig någonsin bli något annat. Du är hemskt upprörd. Vad är det som har hänt? Följ med tillbaka till palatset. Nej! Nej, jag vill inte ha något palats. Jag vill ha mitt riktiga hem. Men du ville ju ta dig an dina kungliga plikter. Ta mig hem, Anala! Stackars kusin. Hon hade aldrig någon chans mot mig. Jag gillar verkligen biten när zombiekronen satt fast i bilen som körde ner. Men min favoritbit var när den där skallzombien skulle försöka krossa glascylindern med en hammare. Jag tänker helt klart välja film nästa gång. Tjena! Tänkte ni kanske vara sugna på något tilltugg? Wow! Det luktar kanon. Ja, det här är chokladkross. Det här är med jordnötter. Jag har muffins som aldrig strax är klara. Och jag har tagit disken. Mamma, Alex har ersatts som en zombieklon. Det är skönt att se att du mår bättre, älskling. Tack. Jag tror faktiskt aldrig jag har mått bättre. I am you, you and me, in the sky.